Det här är den andra veckan på jobbet på Lantmäteriet. Hur känns det? Ja, men det känns riktigt bra. Jag har blivit riktigt bra omhändertagna och välkomnande här och jag känner mig riktigt peppad för att se vad som kommer att hända här framöver. Och jag håller med. Det känns jättespännande och det känns kul att komma ut i arbetslivet. Gör det verkligen. Välkomna hit. Tack. Tack så mycket.